Nu tänkte jag ta ett exempel då jag använder mig av maskering. Och jag har gjort en liten skiss här. Och det vi ser är då ett landskap med ett par hus och sen så är det då ett vitt staket framför allting. Och eftersom det är ganska geometriska former, de här bräderna i staketet, så tänkte jag använda mig av tejp. Och detta kommer då hjälpa mig att få skarpa, fina bräder i staketet som är helt vita. Jag börjar med att snabbt skissa upp mitt motiv här. Med detta huset i bakgrunden. Här ska då staketet komma in. Nu blir det en ganska så platt komposition här, men det är lite grann för att det ska gå snabbt att visa också. Här kommer någonting. Här kommer ett litet uthus av något slag. Och så några träd där i bakgrunden. Sen tänkte jag då att vi ska ha en väg eller stig som leder in upp mot huset där. Nu ska jag alltså använda mig av maskeringstejp för att tejpa upp de här bräderna. Och som ni ser så är ju denna alldeles för bred och de kommer ju inte i alla bredder, de här tejperna. Så att mitt tips då för detta det är att jag så tejpar upp några sådana och sedan så skär jag dem då till lämplig bredd. Så, där har jag nog tillräckligt för mina brädor. Sen kan vi ju skära dem till rätt längd här också. Detta blir ju lite pilligt förstås, men jag tror att vi gör så att jag tejpar upp ett par stycken och sen gör vi ett litet hopp i tiden här. Så, nu har jag fått tejpat upp allt det här och jag har även lagt in några horisontella reglar då, som alla bräderna sitter på. Sen sitter det lite snett och vint så det blir lite Villa Villekulla staket där. Nu gör vi en snabb himmel även för det här landskapet då. Så börjar jag lite grann nerifrån här för den här vägen. Här är ju poängen nu då att på grund av att jag har maskerat så kan jag låta denna vägen gå igenom staketet här utan att det blir allt för pilligt. Och likaså gräset. Sen gäller det att tejparna sitter ganska bra så att färgen inte kryper in för mycket in under. Jag gör en liten blå horisont eftersom det är långt borta. Och sen kan jag vara lite
snabbt blocka in husen här. Så, nu har jag kommit lite längre i denna. Jag lyfter upp lite där. Så, jag fortsätter att mörka ner den här bilden. Jag gör lite spår i vägen här. Men nu tror jag i alla fall att jag har tillräcklig kontrast i bilden för att det här staketet ska framträda. Så jag hoppas att det inte har krypit in för mycket under tejparna. Så att jag kommer torka den nu och sen så pillar vi bort och ser hur det blev. Det blev lite för färgglatt för min smak det här, så att jag tänkte jag ska göra ett tunt skikt med lite blålila över. Och så torkar den en gång till sen. Så där tror jag vi har tillräckligt torrt. Så nu börjar jag och lyfta på tejpen här och får se vad som finns under. Det verkar inte ha krypit in särskilt mycket under. Det var ju bra. Där har vi då vårt vita staket. Och just nu är det väl allt för vitt egentligen för det här ljuset som är i resten av bilden. Men det är i alla fall ett ganska bra exempel på hur man kan använda tejp till att maskera och få väldigt skarpa geometriska former på detta viset. Skulle jag fortsätta med den här bilden så skulle jag säkert gått in och lägga en svag ton över staketet också så att det inte sticker ut för mycket ur bilden.